Ja, Peter, så är det ytterligare nu en ny förvärv klar, Måns Karlsson ifrån Öster. Hur skulle du beskriva Måns? Ja, men det är en spelare som har varit med och utvecklats med Öster till en allsvensk spelare. Gjort en bra säsong under året, visat sig vara en stabil allsvensk spelare. En spelare som har utvecklingspotential, tycker vi. Starka egenskaper i bra fart, aggressivitet i sitt försvarsspel, positionsspel. Helt enkelt en stark defensiv innerback. Men också med bra utvecklingspotential, tror vi. Vad kan han bidra i laget? Nej, men han är ju, kommer ju gå in och vara en av de innerbackarna som kommer konkurrera om en startplats naturligtvis. Och han kommer ju bidra med de egenskaper som jag sa. Och det handlar ju för oss, för vår del då, om att vara med i utvecklingen av Måns och lära känna honom som spelare, skapa bra relationer med de andra backlinjespelarna, målvakterna för att kunna göra bra prestationer. Så det tror att det kommer vara en spelare som kan bidra till att utveckla ett bättre lag 2014. Om man kollar på truppen, tre nyförvärv för i år, hur ser det ut? Är det någonting mer vi behöver? Nej, alltså vi står väl starka, har bra kontinuitet i laget. Vi har haft Simon Skrabb här i träning denna veckan. Det kan ju eventuellt vara en spelare som kommer att landa i Åtvidaberg. Vi får väl se vad det har med sig i framtiden. Simon är ju en spelare som har offensiv spelare med kreativitet och bra lösningar på den offensiva delen av planen. Också en yngre spelare som skulle kunna få en bra utveckling här i Åtvidaberg. Om man kollar, man kan säga att första delen av försäsongen är avslutad. Hur skulle du sammanfatta den? Nej, men vi har kunnat träna på bra och starta igång spelarna här inför 2014 och gett 2014 en bra start. Han är redan i december 2013. Det är väl det handlar om. Okej, tack. Tack.